Vad säger rektorn? Så det är mycket sånt. Ja, har ni fått någon ny kompis? Ja. Hade ni liknande anledning att komma hit? Eller skiljer det sig? Väldigt lika. Väldigt lika. Jobbar ni alla med digital transformation på något sätt? Eller? Skulle ni säga det? Är det någon som känner att nej, inte riktigt? Då får man definiera. Ja, såklart. Vad bra att vi då går över i vår definition av digital transformation. Hade vi övat in det där innan? Eller? För oss så ser vi bredast möjliga egentligen på det här med transformation. För oss är det alla anpassningar som då verksamhet gör för att vara konkurrenskraftig i en digitaliserad värld. Och anpassningarna kan vara små, de kan vara stora. En anpassning kan som sagt vara, det kan vara att vi sitter här idag. En sorts anpassning, att förändra affärsmodellen i grunden är ju en gigantisk anpassning. Och konkurrenskraftig brukar ofta handla om långsiktig lönsamhet i kommersiella bolag, men det kan ju vara andra saker. Ibland så skriver vi in relevanta här, eller att skapa medborgarnytta eller motsvarande om man kommer från offentlig sektor. Och den digitaliserade världen, den kommer ju inte ifrån, för den finns där hela tiden. Men det handlar om hur vi definierar den digitaliserade världen. Om vi definierar den snävt som digitaliserad eller definierar den brett, så kommer vi göra olika anpassningar baserat på det. Ni känner ju igen att det finns en surfare här, det är silversurfaren på framsidan. Vi jobbar mycket med den här surfmetaforen, och vi menar då att företag och verksamhet som går igenom transformation har egentligen samma tre uppgifter som en surfare har. Först handlar det om att kasta sig i vattnet, ta position, simma ut där. Sen när man simmar ut där spanar man ut, kollar efter vågor, väljer rätt vågor som man ska haka på. Och sen när en våg kommer, och en våg kan ju vara IoT eller artificiell intelligens eller motsvarande. När väl vågen kommer, då måste man ha förmågan att ställa om och göra det mesta av de här vågorna. I mitten av den här såg ni den digitala mognadsmatrisen. Den kallas ju också för Digital Maturity Matrix. Och det är den metodiken som verktyget baserar sig på, men också boken har centralt. Fokus i den är att hjälpa ledare att någonstans känna att de tar kommandot i transformationen, att känna att, ja men vänta här nu, jag känner att jag förstår, jag känner att jag är med, jag känner att jag har insikt, jag känner att jag vet vilken roll jag som ledare har det här, vilket gör att jag blir förhoppningsvis en bättre ledare och kan ta hand om transformationen och se till att ledaren är i rätt riktning. Så ge ledarna kommandot, det är viktigt för oss. Vi tänker att alla bolag går igenom tre faser. Jag tänker inte gå igenom det här i detalj, men i första fasen kallar vi för mobilisering. Då handlar det om att mobilisera kraft. Då är ofta den här digitala satsningen vid sidan av, och så har man en befintlig verksamhet som den tuffar på precis som den brukar göra. Sen går man över en ny fas, och då kan det vara som så att den befintliga verksamheten här, den kanske till och med börjar minska. Det vi gör i det digitala, det blir viktigare och viktigare, tillsätts mer resurser, mer pengar, mer människor. Då går man över i koordinationsfasen när man ska koordinera det här nya med det gamla. Men dit vi vill hamna, det är inne i accelerationsfasen. Och accelerationsfasen innebär egentligen att helt plötsligt har vi definierat om oss själva. Det digitala är en naturlig del av verksamheten. Och vi tänker liksom inte på vad som är digitalt eller inte. Vi har ett mål, vi har en vision, vi har en strategi, och alla jobbar åt samma mål. Lätt att hänga på, va? Jag kollar på er två som inte hade läst boken. Eller? Ja, ni får djupa lite senare om ni vill. Och sen för att komplicera det ytterligare då, så är det som så att det finns mognade nio olika motorer. Det är inte bara det övergripande, utan vi delar in det i motorer. Och motorer för oss, digitala motorer, det är egentligen olika områden som man behöver jobba med digitalisering. Det är ett område, det är en lite liten text här, men det är värderingar, vision och mission. Ett annat är hur man jobbar med strategi, strategiarbetet. Vi har organisation som för oss är kultur, kompetens och hur man koordinerar de här kompetenserna.
processer. Det kan vara, vi pratade om lean här tidigare, men det kan ju också vara innovationsprocesser. Infrastruktur, hur IT-infrastrukturen ska utvecklas, hur man samlar data, analyserar den, hur erbjudandet ska utvecklas och vilka intäktsmodeller vi har kopplat till det. Kontaktytor, var vi möter våra målgrupper och relationer, hur vi bygger relationer med dem. Och i grund och botten så menar vi då att de här ska utvecklas i en viss ordning. Och jag kräver inte att ni kommer fatta det här just nu, ni som inte har liksom gått på utbildningen. Men i grund och botten så säger vi så här, att man ska jobba med alla de här 9 motorerna, fast vissa av de här är viktigare i olika faser. Så i tidig fas, när man vill skapa och kraft i organisationen, man vill mobilisera kraft, då menar vi att det är viktigare, om man kan, att jobba med värderingar, vision och mission. Svara på varför finns vi, varför ska vi jobba med digitalisering och vart ska den ta oss. Sen när man har kommit en bit på väg, då vill vi att man riktar ännu mer kraft och fokus inåt i organisationen. Då blir det på hur man jobbar med strategi, organisation, processer, infrastruktur och dataanalys. Så kan man göra om sig inifrån ut, så ökar möjligheterna att nå in i accelerationsfasen och hela tiden ligga förhoppningsvis då i fas med de krav som våra målgrupper har, med hjälp av de erbjudanden, de intäktsmodeller och så vidare som vi har. Och hur brukar det se ut, tror ni? Ser det ut så här? Ja, inte riktigt. Det är oftast här vi börjar. Vilket inte är fel, för det är oftast här man liksom märker att det börjar skava. Man märker att kommunikationen kanske inte riktigt funkar som den ska. Vi märker att vi behöver på olika sätt, det är någon stressad kanske styrelsen eller ledningen som känner att vi behöver tänka om med våra intäktsmodeller och affärsmodeller. Hälften av alla digitala transformationer startas ifrån kommunikationsavdelningen eller marknadsavdelningen. Och så jobbar man vidare och så märker vi att tusan också, det här gick inte riktigt. Vi måste försöka ha ett bättre svar på varför vi ska göra det och varför vi finns som bolag och vart vi ska ta oss. Någon som känner igen? Det brukar se ut så här. Och då är frågan, när ni som konsulter jobbar med era bolag, hur ser det här då ut för de här bolagen ni jobbar med? Vad är de starka på? Är de starka på värdering, vision, mission? Är de starka på processer? Var har de störst förändringspotential egentligen? Var bör man lägga krutet i det här? Och vad betyder det här? Och det är ju då det här testet kommer in. För det är precis det vi mäter. Med hjälp av det här testet så kan vi då mäta de här 9 olika områdena, motorerna. Var man är av sina styrkor och var man kanske har svagheter eller områden där man bör lägga mer fokus. Så i det här fallet så mäter vi då digitalt mognadsindex som vi kallar det för. Det går från 0 till 100%. Sammantaget i de här 9 motorerna hamnar det här på 29%. Så ser man att det fördelas på lite olika sätt. Värdering, vision, mission hamnar någonstans i mitten av mobiliseringsfasen. Jag skulle gissa runt 20% i det här fallet. Det borde kanske ligga lite högre. Så lite fakta om det, om mognadstestet. Vad vi har gjort och vad är viktigt att tänka på. Det är då helt baserat på den här metodiken. Det är därför man mäter i de här olika faserna och i de olika områdena som vi kallar för motorer. Det är en självuppskattning. Och ni som har jobbat med självuppskattning, vet ni vad det innebär när man jobbar med självuppskattning? Någon som har en aning? Ja. Man värderas gärna lite bättre än vad man egentligen är. Oftast är det så. Och sen finns det till och med som så en korrelation mellan ens individuella digitala mognad som person. Och ju lägre den är, desto mer tenderar man att överskatta organisationens digitala mognad. Oftast är det så. Så att ju mer man lär sig, desto lägre och förhoppningsvis då mer korrekt skattar man då organisationen. Det här kan ju vara ett problem om man inte känner till, och om vi som konsulter använder ett sånt här verktyg och inte berättar innan, då kanske man jobbar som tusan med oss i 9 månader och sen ska man göra en ny sån här självskattning och så märker man att vi backar 10% inte. Det här var ju ingen bra, vad är det för skitkonsult? En fråga? Ja.
den här best practice, hur är den definierad? Best practice, utan att djupa för mycket, vi kan ta det på en fika annars, men i grund och botten så är den baserad, det är inte ett benchmark med något motsvarande. Det tar inte utifrån hur det ser ut i min bransch, utan det är utifrån vårt sätt att tänka metodik. Om man ska driva transformation, vad är viktigt? Ni kommer ihåg att det sa att vi tycker att man ska börja med värdering, vision och mission, och sen de här mittersta motorerna och sist. Det är baserat egentligen på det. Vad vi menar är viktigt för att så smidigt och snabbt och så bra som möjligt driva transformation. Jag kan djupa lite någon annan gång, men, ja, men då förstår jag. Ja, det, i och med att 1500 har ni gjort en benchmark också som är med själva indexet i sig som man skulle kunna se har just värden. Man skulle kunna göra det, vi har inte gjort det än. Men tanken såklart är ju att aggregera data och på olika sätt kunna kanske visa det per bransch och se om man ligger till. Problemet med de där är ju oftast att man tar per bransch är ju också att man jämför sig ju med sådana som kanske inte alls är speciellt bra eller framåt eller de som kommer utmana branschen. För de kommer ju oftast någon annanstans ifrån. Eller de är så små så att de skulle inte ens liksom göra en transformation och tänka transformation för de är startups. Så att risken är ju att man bara jämför sig med de som riskerar att bli omsprungna. Ni som har gjort det, vi brukar säga 30-45-60 minuter. Gör man det i grupp så tar det längre tid. Men det beror lite på hur man väljer att svara det här. Vi har två olika tester, det kan vara bra att känna till. Vi har vad vi kallar för enskilda tester och grupptester. Enskilda tester är att man går in och gör ett test där jag som individ kan svara på en verksamhetsdigitala mognad. Eller vi kan sitta i grupp och göra det tillsammans. Vissa. Grupptester, det blir mer som enkäter, det vill säga att det är en hel grupp. Det kan vara en ledningsgrupp, det kan vara ett helt bolag eller olika avdelningar som tillsammans, var och en tycker till om vad man svarar på de här frågorna så att man får en aggregerad bild. Och då kan man se på skillnader i svaren, man kan se på likhet. Och det kommer vi gräva rätt mycket i idag. Framförallt hur man kan jobba med grupptester. Finns på svenska och engelska, privat och offentlig sektor. Och här har ni några av de bolagen som har jobbat med det. Sen är det viktigt, och Marie brukar vara på mig och vi vill väldigt gärna hitta ett annat namn på det här, så att om ni har ett bra namn på det så får ni jättegärna komma upp med det nu eller senare. För ibland så känns det som att det här digitala mognadstestet leder lite fel. Att man inte också ser att det är andra saker. För det är ju också, ni som har gjort det, mer än ett test där man tar reda på var man ligger. Det är också ett lärande i sig, och det är ju ofta så vi använder det. Det här är ett verktyg som man kan använda för att förstå, liksom, okej, shit, är det så här brett den här digitala transformationen? Jag hade aldrig tänkt, jag hade bara tänkt på kommunikation eller IT eller något motsvarande. Det ger tips och rekommendationer hela tiden, det kan vara filmer och så vidare som man sen kan kika på. Så att när man gör det här så svarar man ju på en fråga och då får man lite beroende på vad man svarar, får man olika tips. Så här kom Simon Sinek upp och de här tipsen samlar sig ju sen på resultatsidan så man kan jobba vidare med det. Så att det är viktigt att ha med sig också att det så som man använder det här testet är ju inte alltid, till och med ganska sällan, att få fram en absolut sanning för den digitala mognaden, utan det handlar mer om att liksom ha med kunden i en lärande resa för att förstå vart man tar. Frågor så länge? Är det glasklart? Ja. Känns det okej? Okay? Bra. Då tänkte jag att vi går in på dagens huvudtema. Tre use case. Jag satt och lekte med, ska det heta use cases eller inte? Det blev tre use case. Vad säger du om det? Är det okej? Okay? Ja, jag tänker, vi har ju lärare i rummet. Vi är liksom ja, absolut. Inga problem med det. Nej. Bra. Vi börjar med föreläsning och då framförallt så tänker vi alltså settingen föreläsning mot kund snarare än öppen föreläsning. Det vill säga, ni kanske har en kund, ni kör en föreläsning för deras chefer, det kan vara 100 personer. Det är liksom settingen. Är ni med? Tänkte jag visa lite hur vi ibland jobbar då.
Och då har man ju själva föreläsningen, vilket då är under. Och så har man vad sker innan föreläsningen och vad sker efter. Det går att förstå. Nu. Då gör vi ofta så här innan. Det kan vara som så att jag eller någon annan, vi förbereder det här testet, vi skapar ett sånt här ID som man fyller i här på rätt sätt och så vidare. Och sen skickar vi ut en video. Det vill säga, tjena tjena, jag heter Joakim, jag kommer föreläsa för er om 3 veckor. Men så att ni ska kunna förbereda er inför den här föreläsningen så har vi lite hemläxor. Ni kan lyssna på den här podden, ni kan läsa den här boken, ni kan se den här videon och vi skulle också hemskt gärna vilja att ni förbereder er med att göra det här digitala mognadstestet. Det gör ni på följande vis. Och så har vi ett följebrev som går till det egentligen. Så brukar vi göra för att komma igång. Och då börjar ju liksom hjärnan redan att komma igång långt innan man ska gå på den här föreläsningen. Vilket gör att lärandet också går igång. Så det skapar en förväntan, det påbörjar lärandet och faktiskt också då hjälper själva innehållsskapandet. För när de svarar, då ser man också lite beroende på hur de svarar. Vad är de bra på, vad är de mindre bra på, vad ska jag fokusera på, vad ska jag fokusera mindre på när jag föreläser. Så det blir också ett hjälp att skapa själva föreläsningen. Sen kommer man till föreläsningen. Och då tar man ju med det här testresultatet som en del av själva presentationen. Att man... Det var här var vad ni svarade, det här är, och så kan man jämföra med vad brukar, hur brukar det se ut, hur brukar det inte se ut och så vidare. Sen kan den här wrappingen för själva presentationen vara lite olika. Ibland kan det vara allmän om digital transformation, ibland kan det ha lite olika delar. Men man får dem att göra testet innan och sen så presenterar vi presentationen. Och då blir den anpassad efter resultatet och på så sätt så får vi också en koppling till något de själva har gjort, känner igen och det ökar också inlärningen i att göra det här. Efter kanske vi följer upp, skickar ett e-mail, här är presentationen, kolla in resultatet, här har du möjlighet att djupa i resultatet och förstå lite mer av det. Och vi kan följa upp med ett möte där vi också kan djupa i det resultatet vi ser och hur ska vi ta det här vidare. Vill ni också? Hej, välkommen! Ja. Sätter vi någon ledig plats? Sätter här i min avsikt. Är du törstig eller hungrig? Ja, det är bra. Det är bra. Det här är alltså en lördag. Du får sitta där. Okej, vi har en kaffe. Ja. Och genom det här så har man då möjlighet att fördjupa förståelse om lärandet och det blir också en väldigt naturlig uppföljning. För då kan man prata om det här testet som man gjorde, ta en uppföljning med en ledningsgrupp eller motsvarande och sen prata om hur vill ni förstå det ännu djupare, då kan man göra en workshop kring det, eller vill ni egentligen börja jobba ännu djupare med digitala transformationen, då kan vi hjälpa er att göra det. Jag tänkte att ni skulle ta återigen då 2-2, eller ni kan prata runt borden om ni hellre vill göra det. Diskutera det här och fundera, är det här något vi skulle kunna använda och i så fall i vilka lägen skulle det här kunna passa? Kör 3 minuter. Jag tycker att det var...
Vad har man gjort den där fallet? Har man inte gjort den där fallet, då kanske man skaffar det Det blir jättetorkigt. Men vi kan låta den ligga ändå. Det blir inget bra. Dålig kontroll. Jag kan bara berätta, jag förstår att det är dålig uppkoppling här. Trist, jag är på Epicentrum precis också bytt lina här, men det verkar uppenbarligen inte funka riktigt. Men ja, det blir så ibland, så att vi får ta nya tag nästa gång. Ja, vi kan runda av. Ta några sekunder till så rundar vi av. Vad snackar ni om här? Är det något ni tror ni skulle kunna ha nytta av eller jobba på det här sättet? Eller inspireras av? Pratar ni om? Låt oss titta på oss. Ja. Ja. Du gjorde ditt bästa för att... Nej, jag tyckte att sitta på bordet. Nej, men just att kunna ha bygga intresset inför. Mm. Att få information, att kunna bygga och sen göra en liten workshop eller föreläsning eller inspiration och workshop. Ja. Just för att få kopplingen till bolaget på ett annat sätt. Att kunna få intresset tydligare. Mm. Ja, absolut. Mm. Möjligheten att om man gör det här för det, så kan man ju liksom, då mobiliserar man ganska mycket redan där. Ja. Att kanske titulera det workshop eller seminarium och få lite mer interaktion kopplat till testresultaten och få dem att börja reflektera och jobba med dem direkt. Mm. Att gå lite snabbare till action. Ja. Med de som tar del av det där och då. De upplever ju någonting tillsammans. Ja. Mm. Bra. Fler tankar? Vad snackar ni om med ert bord? Två delar. Dels, jag påbörjade en sån här liten grej vid tillfälle. Mm. Och just den här fördelen att inte ta för självklart att alla förstår hur man streamar en video och hur man svarar digitalt. Verkligen att man lägger tid på före i alla fall första gången för att förstå hur mogna är de att överhuvudtaget jobba i det här med interaktion. Ja. För de bitarna. Och den ska man inte negligera. Verkligen. Just att man inte missar några genom att man väljer det sättet att kommunicera från början. Mm. Sedan så tror jag att när de väl har landat där, följer jag med där, att då tror jag att det är mycket lättare sen. Därefter och under att man kan använda interaktion och video och text och de här delarna sen. Men just för att lära ut till ledningspersoner tycker jag är jätteviktigt. Att förstå vad det handlar om. Så att förväntan är inte bara vad som kommer ut, utan förväntan det här att och här har vi interaktion digitalt också. Ja. För den är inte så självklart som många tror. Eller jag har varit med om där jag insåg att shit, de kan ju ingenting. Mm. Och i det ligger ju också ett lärande. Precis. För det här är jätteviktigt. Mm. Så jag tycker det är jättebra med just att ha väldigt fokus på för det. Mm. Något annat ni ville lyfta? Jag har en kommentar. Ja, vänta, vi tar det alldeles strax. Du har ju testat en grej. Ja, och när jag gjorde det tillsammans med ledningsgrupp så gjorde vi frågorna tillsammans och diskuterade dem och hittade någon slags konsensus kompromisslösning på alla de här olika motorerna.
Och det var spännande i sig, därför att man tolkar frågor olika och man har definitivt olika uppfattning om hur bra man är på saker och ting och hur väl man gör saker och ting. Men det tar mycket längre tid än vad jag hade trott. Exakt. Bra. Och nu så. Bara en kommentar till det du hade innan där. Man skulle kunna ta bort före, under och efter och skriva varför, vad och hur. Berätta, utveckla. Ja, det är, du sätter ju förväntningen genom att berätta syftet. Genom före-frågan. Och kan du förbereda din grupp då, innan du kommer med presentationen. Och när de kommer dit, då vet de ju. Istället för kanske kommer de till punkt två och vet inte ens varför du har presentationen. Och sen är det ju bra också att berätta vad det ska leda till. Det vill säga hur. Det är en bra reflektion, absolut. Det här handlar ju om att skapa ett varför och förbereda sig vidare. Och sen så pratar man om det och sen, okej, hur tar vi det här vidare? Jättebra. Snyggt. Jag läste en rapport som visar också ledning versus anställda. Den mognadsskillnaden. Den är också väldigt intressant. Det gör ju som test på. Precis. Vi ska faktiskt gå in och kolla på några just när det gäller koncernledning och mellanchefer sen och se hur det skiljer sig. Så att det blir spännande. Det känns som ni på det här bordet, ni har liksom bestämt er för att göra bryggorna över till nästa. Så att du gjorde en brygga, Pernilla, och nästa brygga var Lena som står för. Så att bra jobbat. Då tänkte jag ta en workshop och det här, den första skulle jag också kunna ha en workshop för vidare, men det här, och ni får ju mixa och remixa det här som ni vill, men mer i ett workshop-sammanhang så skulle det kunna se ut så här. Och då börjar vi med någon form av introdragning. Varför ska vi göra det här mognadstestet? Hur går det till? Hur ser dagen ut? Hur ser processen ut? Och vad gör man efter? Vi börjar med helt enkelt att kanske i ett sånt här sammanhang prata 10 minuter, en kvart, en halvtimme, 45 minuter, en timme, lite beroende på hur mycket tid man har. Sätt i grunden så att man förstår egentligen kanske vad transformation är, hur vi ser på digital transformation, att man lyckas att resetta hjärnan och få liksom ett mindset som är hyfsat lika. Skapa förståelse, sammanhang och för workshopen, och man kan också addera lärande element som jag sa. Sen så genomför vi själva testet, och det här är då lite som du var inne på, Lena. Nu gjorde du inte som grupptest som jag minns det, utan du gjorde enskilda och så bara svarade att man enas kring ett svar, eller hur? I det här fallet, jag tänkte att vi kan gå in och kika lite på hur det ser ut här sen då, men man kan göra motor för motor, det vill säga område för område och fråga för fråga. Och då diskuterar vi gemensamt. Det var, antar jag att det så det var. Du läste upp frågan och så diskuterar ni och så tolkar man den här på lite olika sätt. Och bara det kan ju ta 10 minuter på en fråga. Om man inte modererar på ett visst sätt. Eller man kanske vill ha de här diskussionerna också som kommer. De är oftast bra. Men det som är möjlighet då med grupptester, det är att man diskuterar gemensamt. Men det kan ju vara som så att jag faktiskt inte... jag tycker lite annorlunda än de andra, eller att det fortfarande efter vi har pratat igenom det här, vi tolkar det på samma sätt, ja, men det här tycker jag tycker inte att vi är högre än 20 av en liksom 10 grad eller av en 100 grad skala. Någon annan kanske tycker 40 eller någon annan 60. Så jag tänker att du kan kolla lite på hur det där skulle kunna se ut. Och det här är ju då testet för ni som inte har gjort det. Och jag kan bara lite kort säga att det börjar då med en screening där man tar lite reda på lite mer om verksamheten. Vilken typ av verksamhet är det här? Vilken bransch är man i? Vem är det som svarar på det här och så vidare? Hur stort är bolaget? Det här är ju anpassat för att man på sikt ska kunna göra benchmarks. Sen går man då in i respektive motor. Och då finns de här olika frågorna. Och då kan det vara så här i det här fallet. Vision, vad passar bäst in på er? Vi har ingen vision. Går du om du vänder lite så? Står jag i vägen? Ja. Ja, det är trångt. Det är en begränsad scen, men det är bra att du säger det. Så här, är det bättre?
Så får man lite olika tips så här vart efter. Ibland är de lika. Vision i digitalt perspektiv passar bäst in på er. Mission, den här var ju den vi kollade på tidigare med Simon Sinek. Och jag tänkte att vi skulle kunna ta en fråga här. Om vi tar organisationens värderingar. Låt oss säga att vi nu sitter i samma bolag. Vi ska försöka tolka den här frågan. Vad passar då bäst in på oss i den här organisationen? Vi vet inte om vi har några speciella värderingar i verksamheten. Våra värderingar finns uttryckta, men det är få som lever efter dem. Vi har inga uttryckta värderingar, men det finns konsensus kring vilka de är och de efterlevs. Och sist då, vi har våra värderingar är både uttryckta och de efterlevs. Vad får ni för tankar när ni läser den här frågan? Känner ni direkt liksom att om ni går in i er egen verksamhet, ja, men det är superlätt att svara på. Eller ser ni att det finns utrymme för tolkning? I så fall vilka? Vi gör så att ta ett snack kring borden om just den här frågan. Vad är det ni ser? Vad är det ni läser? Hur kan man tolka det här? Ta bord för bord, prata om det här i 3 minuter. Då rundar vi av. 10 sekunder till så tar vi diskussionen vidare för att höra vad ni har snackat om. Vi kan börja med det vita bordet då. Men först kolla vilken färg jag har på bordet. Det vita bordet. Vad snackar ni om? Vi sa bland annat att, eller jag sa bland annat att den här frågan är väldigt intressant att se skillnad mellan ledningsgrupp och anställda. Så här skulle man vilja att man har på sådana kapitel börja med. Så att det kan vara en väldigt idé uppifrån om att det är tydligt om man har pratat om det inför varje sommarfest eller vad det som var. Exakt. Valfri person på golvet kanske inte vet ens vad det är. Är det liksom att, jaha, är det att jag ska debitera först mot kund innan jag gillar något projekt eller vad det är? Alltså, jag kan tänka mig att mina väldigt juniora kollegor skulle kunna svårt att skilja på vad en värdering är kontra en taktik som man har, eller vad, sådär. Så det är väl en fundering. Så en grundläggande fråga är vad en värdering till början med? Det blir ju en diskussion. Vad är en värdering, vad är inte värdering? Hur skiljer sig värderingar från kultur? Det blir
Det är mycket man kan diskutera där. Men det är ju viktigt att man tar de där diskussionerna och att man får de där diskussionerna och att man utifrån det sen kan bilda sig en uppfattning och förhoppningsvis svara utifrån ungefär samma perspektiv. Andra saker ni vill tillägga? Nu har inte jag gjort testet så att alla frågor kanske kommer senare, men just där organisationens värderingar, hur jobbar man med sina medarbetares värderingar på mötet? För någonstans är det så här, det är inte rimligt att alla medarbetare, att liksom målet är att man ska välja alla de här värderingarna och bara titta personliga på vilken kärlek, utan liksom, hur jobbar man för att ta ihop de här värderingarna och bjuda in till det? Alltså, det kanske är lite väl sofistikerat i det här, men det är om man tänker kommande kompetens, internationella kompetens på arbetsmarknaden så kommer det att tvingas att vara tydligt med värderingsfrågor. Det är liksom, jag sa det så här, är man blå eller röd ungefär så. Ja. Och sen så får man ha lite olika delar. Spännande. Kul perspektiv. Röda bordet. Nej, men vi var inne på samma spår, just att såhär, man måste backa tillbaka och kanske börja med frågan, men vad är en värdering då? Med tanke på det samhälle vi också lever i idag liksom, så tror jag att det är särskilt tydligt att ha koll på det. Sen tycker jag det känns lite läskigt också, för när man går in på de här frågorna så måste man liksom kunna ha koll och ha svar på alla olika delar och alla frågor som kan komma upp. Liksom. Värderingar, kultur som du nämnde och så vidare. De här fyra frågorna är ju en heldagsdiskussion. Det var någon som sa igår att många av de här frågorna är väldigt lätta, men väldigt svåra att svara på. Ja. På hur man ser det. Fast det är ju här det blir jätteroligt att moderera, ställa de här frågorna, gräva lite. Och det är ju fantastiskt att få möjlighet, om man får möjlighet att göra det. Och här kan man ju också välja att trycka på vissa saker som kanske ligger nära vad man själv brinner för och där man är, liksom har en kompetens också och kan gräva vidare. Så man kan ju välja att lyfta in det på ett olika sätt. Är det något ni vill addera till det som har sagts eller ligger det i linje med vad de andra pratar om? Jag tycker det ligger i linje. Marie? Vi kan ta ett exempel från bolag som vi jobbar med, vi kommer in på de här frågorna. Och då har de kärnvärden, de har värderingar och de har ett varumärkeslöfte som också då är värderingar. Och alla de här tre är olika. Och så var de i en positioneringsresa. Och olika delar av verksamheten anammade olika saker, för det var det som var sanningen. Det var en härlig soffa utav det, vilket gjorde att man kom inte vidare och man förstod inte varför man inte kom vidare. Och så började vi jobba med de här frågeställningarna och då blev det så här, jaha, men jag pratar värderingar, jaha, men jag pratar med varumärkeslöftet. Och så har man trott att man pratar samma saker. Så att det var jättebra med en fråga med fyra alternativ löst en sån stor. Men det är rätt intressant om man bara sitter så här. Jag tycker själv, jag har gjort det här testet några gånger som ni fattar. Och sitter man och så har man en speciell organisation, verksamhet i åtanke. Sitter man, jo men det är ju den här. Så, nej men fan, är det inte den där ändå? Man kan sitta och liksom vackla ganska mycket i det här. Så att det gäller ju att bygga på sig liksom mycket förståelse och insikter och kunskap om bolagen. Om man verkligen vill försöka komma så nära svaret som det går. Bra. Så här kan man göra då. Och då går man igenom de här fråga för fråga. Och nu vet jag inte hur länge höll du på, Lena, när du körde? Två timmar tror jag vi hade. Två timmar ändå? Och jag hade behövt minst två timmar. Ja, men ni kom igenom på två timmar ändå i grupp. Fast några bestämde oss för att ja, men där hoppar vi över för att det är inte aktuellt just nu. Vi fick prioritera helt enkelt. Ja. Jag tror det är viktigt också att man tänker, som du säger, man behöver ha lite tid, skapa lite luft och så vidare. Och att man snarare kanske tänker 4-5 timmar än någonting annat. Jag hade nog valt kanske att ta två tillfällen. Det hade jag nog tyckt var bra. Precis. Jag tänkte på, när vi gick igenom det här med värderingar
Och det, alltså frågan kommer ju komma ifrån någon som tycker att det här blir fluffigt och tjafsigt. Mm. Så, jaha, och vad ska det här, vad spelar det för roll i det digitala mognadstestet när vi ska köra vår digitala transformation? Varför behöver vi göra det här? Mm. Säkert. Mm. Har inte ni fått den frågan? Jo, men vad har det här med digitalisering att göra, kan jag liksom frågan vara. Alltså svaret är väl någonstans att om man inte har koll på värderingarna och man inte har koll på varför man finns och man inte har koll på vart man ska ta sig, så är det ju svårt att göra en sån här jätteresa som en transformation handlar om. Liksom. För då blir man lite, man får inte rätt riktning, man vet inte varför man gör det. Värderingarna kan ju också ge svar på vad det är som stöttar en transformation, vad som eventuellt kan vara lite hinder eller någonting man behöver jobba med lite mer i en transformation och sådär. Så i grund och botten handlar det om att fatta att en digital transformation handlar om att gå in i hela bolaget. Mm. Då måste du liksom svara på de grundläggande frågorna. Mm. Ungefär så. Det är så många som har en uppfattning om digitaliseringen, det är bara teknik. Ja, exakt. Och så löser vi det med teknik. Ja, exakt. Mm. Jag ska lägga till på det du sa, varför det här är viktigt för oss. När vi körde med en kund för några veckor sedan, så från början då när man höll en allmän presentation om testet och så här, det, på den nivån som du pratar nu, då kunde man säga att de kunde låta det skicka ovanpå lite så här, och de kopplade ur lite fast de gjorde allt för att engagera dem. Men när vi sedan bröt ner de här svaren på företaget, då var det ingen som kunde sitta still och blev någon som maskade runt en krok, liksom shit liksom. Vi har inte koll på våra värderingar eller vi har inte koll på infrastrukturen, och då blev det ett väldigt engagemang, för det är så nära kopplat till verksamheten egentligen, och syvende och sist deras överlevnad. Så då blev det fart i vården. Bra. Och sen när man har gått igenom det så kan man då ha en resultatgenomgång. Där kan man då, vilken mognadsfas hamnade vi i? Vad betyder det? Vad händer? Vad betyder det att ligga i koordinationsfasen? Det kan man ju prata en timme om bara det om man vill. Längre också. Vilka styrkor har vi? Vilka svagheter? Vilka skillnader? Vilka likheter? Håller man med om resultatet? Eller håller man inte med? Det är superviktigt att ha koll på. Och här brukar vi rekommendera att man kör det här vid en annan dag. Om man nu kör, för det blir väl tungt att ta till sig, rätt skönt också kunna landa. Plus att då har man också möjlighet att själv analysera lite mer när man sedan ska ta resultatgenomgången. Men i grund och botten, man får en förståelse för var man befinner sig. Man får också lite olika perspektiv, man får rekommendationer. Och det öppnar upp för er som konsulter att göra en djupare analys. Som jag sa, gärna vid ett annat tillfälle. Use case 3 då, bolagsanalys. Och ni kommer märka att de här går in i varandra lite. Man får liksom välja lite vad som passar den. Men här är en annan variant att köra. Har en uppstart, ni känner igen den här bilden. I det här fallet så handlar det vid uppstarten att man först börjar med då att då använder vi grupptestet som det heter, där man kan göra olika segmenteringar. Och då kan man börja välja segment. Och det kan vara att man har ett segment som är just ledning, mellanchefer, övriga medarbetare, eller skulle kunna vara HR-avdelningen, IT, man tar alla avdelningar och så vidare, så att man kan liksom få med sig de olika perspektiven. Vi brukar dock alltid mäta på övergripande nivå. Så att även om IT-avdelningen svarar, så brukar vi försöka be dem tänka övergripande bolagsnivå, inte IT-avdelningen. Så att det brukar vara perspektivet. Hur uppfattar vi det övergripande? Så välj ut segment. Vi bjuder in som vanligt då via video och tillhörande text. Styr förväntningar på det här sättet. Och segmenteringen brukar också skapa ett stort intresse. För man vill gärna veta hur det ser ut liksom från olika håll. Sen gör vi själva analysen. Och då lite på olika sätt här. Ni som har varit inne, jag ska sen visa lite kort om jag är inne på grupptester. Och hur man kan se skillnader och likheter i svar. Jag kan ta det lite snabbt här bara. Tar vi sammanställda här. Och så har vi de här. Här kan man då se var har vi störst skillnad. I det här fallet, vi har störst skillnad i svar med strategi i digitalt perspektiv. Vad passar bäst in på er?
är det liksom fyra i det här fallet som har svarat att den inte tar hänsyn till digitalt perspektiv, och några säger att man har en strategi. Så det är väldigt stor spread, och då kan man prata om den spreaden till exempel. Varför är det så olika i den här ledningsgruppen och den här avdelningen av motsvarande? Så det är ett sätt att försöka förstå lite mer. Eller man kan kolla på likheter och också där det är mindre skillnader. Det brukar vara jättebra att borra i de här grejerna. I likheter och skillnader brukar vara intressant. Och då brukar vi när vi gör det här liksom, vad är det som liksom är som förväntat när vi analyserar det här? Ja, men det här hade vi redan på känn. Och vad är det som eventuellt sticker ut åt något håll? Vad är det som gör konstigt? Det här hade jag inte förväntat mig. Då brukar det också vara rimligt att vilja borra vidare i just det som faktiskt känns lite konstigt i magen. Och sen komma upp med rekommendationer därifrån. Sen har vi en resultatgenomgång som vanligt, ni känner igen det här. Vilken mognadsfas, styrkor, svagheter, håller med eller inte. I det här fallet så får man ju då ännu mer förståelse för de olika perspektiven. Man får förståelse för olika nivåer och vi har mer att jobba och borra i än annars. Så låt oss kolla lite på hur det skulle se ut. Just det, kolla gärna på paradoxer, och det tänkte jag att vi skulle göra nu. Att man säger, men vänta. Om de svarar högt på den här, då borde det rimligtvis också vara högt på den här, men det är det inte. Och varför är det så? Det är kul att gräva. Här har vi ett bolag, tillverkningsindustrin. Vi kan inte säga vilken det är, men ni får det här, är ett live case, så att det inte är påhittat. Men ni får det här i alla fall. Koncernledningen har då, man svarat i de här olika grupperna. Koncernledningen har fått ett ID som de har fyllt i. Och då har de svarat att bolagets digitala mognad går från 42% i digitalt mognadsindex till 69%. Därför fördelar sig på det här sättet. Relativt samlat. Man har en standardavvikelse på 8%, och det brukar vi säga 10% och neråt är liksom okej. Okay. Sticker över där, då liksom är det väldigt dålig samsyn. Då bör man jobba med det. Mellancheferna, de hade en större spread, 40% till 87%. Om man hamnar på 87 och hamnar man på 40, det är ju otroligt stor skillnad egentligen hur man bedömer. Och varför är det så? Och det kan man sedan via andra segmenteringar och nedbrytningar kolla på. Följdfråga. Ja. Vad var tidsskillnaden mellan mätningarna? De skedde samtidigt. Okej. Okay. Jag tänkte bara på från 42 till 69, att har de rört sig då eller? Nej, det här är de olika personerna, olika personerna i koncernledning. En person i koncernledningen har svarat att de har 42% och en annan 69%. Så det handlar inte om en rörelse, det handlar om olika medlemmar i de här grupperna som man har svarat. Och samma sak här med mellancheferna. Men har ni exempel där ni gjort flera mätningar över tid, 2 år sedan och nu? Nej, det har vi faktiskt inte på det sättet. Inte i den här sammanhanget. Det blir spännande också. Vi har utifrån ledningsgruppen, men då har vi gjort med 6 månaders frekvens. Vi är inne på omgång 2 nu. Koncernledning, mellanchef är fortfarande samma bolag. Värderingar, vision och mission. Det här är alltså koncernledningen. Någon hamnar på runt 30 och någon hamnar på 100%. Du har alltså en standardavvikelse på 25%. Det betyder att från snittet så är standardsvaret 25% hela tiden avviker från snittet. Det är en enorm stor spread. Och här finns det hur mycket som helst att jobba med. Det här är ju liksom en konsults dröm att gå in och borra i. Det finns ju jättemycket att bara vidare i. Mellancheferna 15%, lite mer samlat men fortfarande väldigt stor spread som ni ser. Så hamnar man 63-78, och bara det är också intressant att se skillnaden däremellan. I det här fallet landar man i att man tyckte att men vi i koncernledningen, vi kanske vet lite mer hur det egentligen ser ut, och sen har vi utåt sett försöker vi hålla ihop så att de här tror på vad vi försöker liksom förmedla. Ungefär så var förklaringen. Men också är det så att i koncernledningen så är de färre, så den människan som tyckte det var 100% ger ett större utslag också. Det kan det vara, absolut.
Sen hade vi någon här också, så att vi hade ju två uppe på 100% för de här och ett på 95 någonstans. Så att, men det var en enorm spread. Tillverkningsindustri igen, samma bolag, och så går vi in och kollar lite specifikt på innovation. Hur ser balansen ut mellan organisationen gällande liksom dagens verksamhet och morgondagen? Så det här ska ju förhoppningsvis vara hyfsat i balans med hur stor förändringshastigheten är. Ju större förändringshastighet man har i liksom omvärlden, desto mer fokus behöver man ha på morgondagen, ungefär så. De hamnar någonstans i mitten där, ganska stor spread. Jag har en annan fråga här gällande innovationsarbete. Här säger då alla nästan, eller väldigt många, att ja, men vi jobbar med innovation, men inte väldigt strukturerat. Så att, här finns det ju stor möjlighet att fundera på hur kan man strukturera arbetet, om man ska införa en innovationsprocess eller inte. Det kan man ju diskutera, men det är åtminstone någon som dyker upp väldigt snart. Och jag tror man landar i här också att man jobbar ganska mycket med inkrementell innovation, inte så mycket med strukturell och disruptiv innovation. Samma bolag, vad beskriver kulturen bäst? Vi är relativt villiga till förändring. Förändringsviljan är relativt stor. Samtidigt så är det ganska många trots allt. Det är 4 stycken här som säger att det inte är okej att misslyckas. Här har man ju också rätt mycket att jobba med. Vad är det som gör att vissa känner att man inte kan misslyckas? Är det någon speciell grupp som tycker så? Är det någon speciell anledning? För vill man ha innovation, såklart, då är det här ett problem om det är väldigt många som känner att nej, jag får inte. För att, sorry, liksom, man får inte testa grejer om det inte är absolut liksom benklart, att det finns ett business case klart och så vidare. Så att det här var också någonting vi kunde jobba, bara den här frågan tror jag vi jobbade med i 1-2 timmar. Eller de här frågorna. Det är väldigt bra, det finns väldigt mycket i kulturen också som bekräftar just. Ja, exakt. Mm. Och sen utifrån det här då, så samlade vi ihop, och det här är ju så här autogenererade rekommendationer som kommer i slutet av de här testerna. De är ju också utifrån de aggregerade svaren. Vad de här, jag ska säga, ni får den här presentationen, men ni får jättegärna fota. Men det är dig. Det är dig. Ja, jag vet. Tack. Nej, men de här går också sen att jobba med. Så i det här fallet så fick de här i hemläxan att faktiskt gå igenom de här och tycka till. Vilka av de här håller vi med om? Vilka håller vi inte med om? Kolla på den här filmen, gör den här övningen och så vidare. En fråga, är det här fördefinierade påståenden som man kan välja mellan i testet? Det här autogenereras utifrån vad man svarar. Så att du får olika tips. Beroende på vad du svarar så får du, okej, jag svarade B på den här frågan. Då får du ett tips. Då har ni kopplat då till min förslag till lösning. Ja, exakt. Kunskapsbasen tror jag vi hoppar idag. Men jag tänkte att, för nu är klockan 10. Lite kort gå in på hur skulle man då kunna göra om man vill jobba vidare med det här mognadstestet. Det är också intressant. Så. Och då har vi en prissättning som idag ser ut så här. Den här är också då i någon form av rörelse. Vi håller på att testa det på lite olika sätt. Men grundavgiften för att göra ett test är 15 000. Och så betalar man 250 per respondent. Då ingår 3 så här segmenteringar. Så det kan till exempel vara att man har ledningen, mellanchefer och alla medarbetare. Det skulle kunna vara 3 segment. Vill man ha fler segment tillkommer 2,5. Så för en ledningsgrupp på 8 personer kostar det 17. Sen kan man då göra, om man vill ha en fördjupad analys eller presentation och svar och så vidare, så gör vi det separat. Så för er kan det här innebära att ni kan välja att jobba med det här. Om ni vill jobba med det så måste ni kontakta oss, för då kan vi aktivera det här i era konton så att ni kan börja använda grupptester. För det är inte aktiverat per automatik. Och så kan ni paketera in, det vet vi många som gör, man paketerar in det här, man säljer på en workshop och, eller en hel dag eller ett arbete som chef, så är det här en del av en lösning precis som vi jobbar. Och det kan man ju prissätta precis hur man vill såklart. Det behöver ju inte ens vara tydligt vad det här kostar, utan det kan ju bara ingå. Och för er då som har gått konsultutbildningen eller kommer att gå konsultutbildningen, då får ni köpa in det här till 25% rabatt. Det är så det funkar. Jag tror det var det ungefär. Ska vi tillägga något, Marie eller Sanna? Nej,
Frågor? Har ni förstått de tre use casen? Vi pratar om föreläsning, vi pratar om workshop, vi pratar om bolagsanalys. Ni ser att de här går in lite i varann. Ni behöver någonstans landa i hur skulle vi kunna göra, hur kopplar det här till min affär? Vad ska vi djupa i för frågor och så vidare? Mm. Individuella tester kostar ju ingenting i dagsläget, utan det här är om man ska göra grupptesterna. Mm. Och då behöver man aktivera det, och då, det är då man får såna, skapar ett ID som gör att det här ID:t fyller man i när man gör testet. Men om man gör individuellt, jag har ett case i höst till exempel, om jag vill fylla en liten åt på testen där på vilka, för att inte köpa det liksom, piloter här, kan jag göra det som individuell då? Du kan absolut göra det som individuell. Måste jag inte ha ett ID då? Alltså, om du vill dela upp i segment måste du ha ett ID. Om du ska kunna se det här på ditt konto, det vill säga att de fyller i och ser på ditt konto, behöver också ha ett ID. Men det går annars om du skapar direkt på ditt konto, liksom att det är du som sitter på kontot och själva testet. Det, typ, ja, då kan det funka. Då funkar det. Men om jag gör ytterligare då, för att stycka på samma då, så kommer jag inte kunna se att det är den. En gång till. Om du, jag gör det ytterligare gånger, finns det bara på i samma trapp då, eller kommer jag kunna urskilja att det här var det priset och det var ett annat? Du kan göra fler. Vi kan ta det där, just den frågan efter. Om man vill pilota lite. Mm, precis. Och det ska jag också säga, för er som vill testa grupptester men liksom inte vill betala direkt, om ni till exempel skulle vilja prova det internt eller något liknande på ert bolag, så självklart får ni göra det så att ni lär och använder det. Ja, för just de här vilka frågor som dyker upp och att man känner att man kan köra det lite. Ja. Det handlar väl mer om att hur man då ska kunna svara upp på den frågan från kunden. Mm. Varför ska jag göra det här? Mm. Så att det blir förlängningen. Mm. Exakt. Och där finns ju vi som support också, liksom som second line i det här fall, ni känner att shit, jag har fått den här frågan, hur tusan funkar det här? Eller jag har problem med tekniken. De frågorna tar vi hand om. De skickar nu direkt till oss om det är någonting de inte fattar eller något som inte funkar som det ska. Ja, jag tror vi rundar av där. Är ni intresserade av det här, då är det bara att ni liksom hojtar till. Jag tror det finns någon lista man kan skriva upp sig på, va? Eller så skickar man ett mejl eller så bara säger ni till. Är ni intresserade av en bok, om ni inte har det, så har vi liksom en möjlighet till det. Och sen kan vi bara nämna den här kursen också. Det var du som pratade om att du eventuellt skulle vara intresserad av den. Den börjar då 20 september. Och vi har hörde började fram till 9 juli. Mm. Och sen går vi på semester. Ja. Och då flyger vi iväg. Så klockan 4. Då gäller det. Men vi ska avsluta med en grej.